Drops off. Vi är 30, jag är 50. Det är skönt se. 30 år, det är helt bisarrt. Nu ska ni definitivt sjunga med, tycker jag. Är ni redo? När det går rätt. Det är så. Det är... Amen. Alltså, det är så att det är nu då!
trees. These are murderous times. It's like a disease. But there's a new way of life. It's brutalized. It shows in the way you feed your wife. A race you die to grow up. Det är så tekniken. Vi ska köra en liten vacker ballad. Teknik. Och vi som har repat i 2 månader. Konstpausen. We'll be right back.
Marcus Mustonen. Vi kör från vår senaste platta. Guide Me. We'll be right back.
Det är mer teknik från det. Mycket tack. Prova system A igen. Rätt länge, 25 år tror jag. Nästan. Från magen och framåt. Det är min dotter Isabelle. Och Sven Björk. Thank you.
Vampire,
Skål. Tillbaks till en tidig platta. I Talk From Hurt. Thank you.
Vi är alltid klassat deppigt band, men vi har gjort några trevliga melodier någon gång. Vi vill tacka Tommy Ekman för den här låten som provade. Nu blir det syntpop. Strong, when you said I was your.
Don't think I want to feel this way. Oh no. Den här låten är tillägnad Christian Falk. Chase me.
Jävligt bra på bas, synt allt. Martin Sköld. Skål för våra gäster också som är här. Thank you.
tonight. Härligt! Är det någon som har sett Jocke? Det är skönt att ha dem här. Våra nya medlemmar. Stödmusiker. Data guy. Jag vet inte om ni har hört den här. Faktiskt. Det
har gjort en cover och vi tänkte spela nu för er. Vår favoritlåt, I'm Over Homes. Yeah.
Tack så mycket. Festen fortsätter. Puss! Vi har en gäst som har flugit hit från Düsseldorf idag. Herr Wolfgang Flier, han kommer här. Toca la batteria. Eins, zwei, drei.
Så sammanfattar man träffet. Ett försök. God kväll! Hej! Vi är State Machine och det är... Hej! Och det är 10 år sedan vi stod på scen sist. Men eftersom The Mobile Homes var det svenska band som fick oss att verkligen ta musiken på allvar så tyckte vi att, vad fan, nu kör vi! Something better, there must be
ballad. Nej, hörni. Tack för att ni kom alla. Grymt. Nu kommer något. Det är så att man egentligen något skulle vilja stå där nere och titta på sig själv när man firar 30 år. Men vi kan ju inte det. Jag hoppas att ni har en okej kväll. Även om vi står lite stiff här. Vackert! Är ni redo? Så jag vet ett gammalt synligt tryck. Hoppa nu för fan! I love you.
Härligt. Spela dricken. Från det ena till det andra. Där vi är nu, tror jag. Eller att vi spelar. Nej, men det är så här. Vi började för 30 år sedan.
Och det beror på en man. Och vi har lyckats få hit honom ikväll. Vem kan det vara? Han får väl tala för sig själv. Han är kung. Cool. Vi kör. Här är Christer Sandelin. Tusen tack!